Hallå kompisar, Ivan och Panja här och idag är det dags för en väldigt speciell video mina vänner. Och det här är en challenge, det är alltså Fortnite mot FIFA. Och spelets regler är väldigt enkla. 4 solos i Fortnite, 1 poäng per kill och 3 bonuspoäng för en Victory Royale. Sen kör jag helt enkelt en draft i FIFA. 4 matcher, 1 måls målskillnad är alltså 1 poäng. Så vinner jag 4-1 blir det 3 poäng, vinner jag 5-1 blir det 4 poäng. Och vinner jag draften får jag 3 bonuspoäng. Och i sommar också Sportshow tillbaka, Sveriges största idrottsläger, alltså den 4-9 augusti. Jag är tillbaka för tredje året på raken och vi kör alltså FIFA hela veckan. Och det blir ett härligt gäng, bland annat det kommer också Lucasinho, Kong och några till, så det blir en riktigt fin vecka. Så in och anmäl dig redan nu så får vi en helt oförglömlig sommar. Men nu alltså, dags för lite Fortnite. Okej, då kör vi. Jag har inte kört så mycket i warm-up här, men vi börjar på Loot Lake, det är också hotspot. Okej, vi tar den här attacken. Jag hör någon komma. Försöker ta high ground. Jag ser det. Det är så viktigt. Bror! Herregud, han lasrar med killen. Okej. Han tog skada. Och det kommer en till jävel också, jag hör han. Det kommer en TP. En third party, okej. Vi har high ground, det är lugnt. Vi har high ground. Dö då. Så ja. Älskar dig combat shotgun. Jag älskar combat shotis. Den är så viktig va. Kommer den andra också. Bror! 3 poäng. Var är ni? Kom fram då. Kom fram. Det är helt sjukt. Sådär. Hans ben stack fram. Jag ser dig. Du är i busken. Okej, 4 poäng för den matchen. Helt okej. 4 poäng är helt okej. Kommer free kill. Så ja, ett gratis kill. Jag lasrar dig. Han är vit. Dö! Herregud, får jag andas här eller? Helt sjukt. Vad kommer ni hela tiden? Som sälar alltså. Så jag hade fritt ångra. Ingen match kvar. Alltså varför går alla mot mig? Här kommer den till. Det är helt sjukt. Varför går alla mot mig? Alltså, nej. Herregud! Okay, vi har 7 poäng efter 2 matcher. Det är väldigt bra faktiskt. Det är jag väldigt nöjd med. Här har vi en kille. Okej, stormflip. Jag har inte en chans mot combat shotgun. Jag har inte en chans.
Fan ska jag göra liksom? När jag inte har kommit så att jag kan inte göra någonting. Okej, det här är en nyckelmatch. Kom igen, det är så viktigt. Kommer såklart en till. Vad annars? Jag har ganska mycket HP, det är lugnt. Herregud vad jag choker alltså, det är helt sjukt vad jag choker. Kom och TP mig! Kom bara! Så ja, vi har combat shotgun. Allt vi behöver. Du tar en 39. Han är lägre än en Glock jag lät alltså. Alltså det här är helt sjukt. Det här är helt sjukt. Jag ser dig. En blå AR mot en grön AR, han slaktade mig. Han lasade mig som att han hade aimbot alltså. Kunde ju tagit såklart min heavy sniper också. Åtminstone byggt en jävla vägg eller någonting. Då har jag 12 poäng från Fortnite, är fullt godkänt, alltså ett KD på 3 kills per match. Vi får se alltså hur det går i FIFA. Okej, vad ska vi ta? 3-4-4-2. Den dock lite defensiv. 3-4-3. Nej, det är för riskabelt. Alltså, om vi torskar så är det kört. 99 kemi och 89 rating. Det är bra. Det är bra. Okej. Okay. Drizzy. En holländare. Draftselektie. Ett helt okej lag. Han har ju fått både Sokratis och Pelé. Herregud. Alltså det här är sjukt, ska jag förlora första matchen eller? Bra Ivan, bra Ivan, Perisic! Där har vi tur, där har vi tur. Så. Roberto Carlos i mål. Där har vi islossning. Där har vi islossning, Hasse. Ta! Så sjukt det här spelet är. Bra, bäst. Har vi en rage quit här också. Har vi åtminstone 4 poäng i första matchen, vilket är fullt godkänt, jajamensan. En 6-2 vinst, alltså 4 mål plus. 4 mål plus. Och vi har alltså då 4 poäng efter första matchen. Jag tror inte ens att jag ska på mig hörlurar när jag spelar FIFA. Vad ska jag höra? Pooh! Hasse, Hasse har varit klutsch. Hasse har varit klutsch.
Nej. Alltså det här är helt sjukt. Det här spelet är sjukt. Kung. Bobby kliver fram. Kom igen, Hasse. Bra Itzo. Och vi har 3-1 i halvlek. Kunde haft fler mål. Nej, det är för tidigt, kompis. Det är för tidigt. Plus 2 bara. Och DCS kan stoppa oss här. Hapoel Tel Aviv. Draft squad. Intressant. Kevin De Bruyne, team of the year. Har han. Team of the year, Kevin. Kom igen, det är riktigt bäst. Nej. Nej. Jag kan inte göra någonting liksom. Det finns ingenting jag kan göra annorlunda. Vi måste bara boxa ut den rakt på Cavanis huvud. Varsågod. Det är så bra och det är Luis Figo. Det är genialt. Kroketa är magi. Den sitter alltså. Det tackar vi för. Bort. Tack så mycket. Vi har alltså plus 3 här. Då har vi alltså totalt 9 poäng. Så vi behöver alltså bara vinna sista matchen. Ett mål räcker. Plus 3 alltså i bonuspoäng för att vinna draften. Där har vi. FIFA ska segra. Jajamensan. Okej, dagens sista lag är fint. Cruyff, Seedorf, Paul Scholes, De Bruyne igen, like I said, team of the season. Det är ett fint lag. Åh herregud! Det är så fint! Kroketafest! Bra där, Itzo. Åh herregud. Ivan Perisic! Det är lugnt, men. Det är bra. Bobby, den sitter. Och det där måste vara GG. 3-0. Ska han ragequitta? Där har vi den. FIFA segrar. Vi har 12 måls målskillnad, alltså 12 poäng. Plus alltså 3 bonuspoäng för att vinna draften. Om jag räknat rätt, vi ser här. Jajamensan, 6, 9, 12. 15 poäng totalt. Vad vi får här, ska vi se vad vi får i belöningar. Okej, det där är inte bra. Vi kollar vad vi får. Packar vi inget över 83, då får vi 10 minuspoäng. Det är sjukt alltså att man kan få sådana här belöningar. Korsel 982, okej. Okay. Vad har vi mer i de här packsen? Okej, inte en walkout, men det är... Ooh, Vidal ändå. 85 rating, det borde vara minst 15k. Där får vi tillbaka vad det kostade att vara med i den här draften från början. Så vi går plus, vilket är bonus i kanten. Och sist ut har vi ett sällsynt guldpaket igen, ett 25k-pack. Det har vi. Inget speciellt. Bonaventura. Men faktum är,
att FIFA segrar den här gången. Kanske blir det något annat spel eller Fortnite igen nästa gång. Vi får se helt enkelt vad som händer i den här serien. Men det här var allt för idag. Tyckte ni om den här videon, droppa en like och vill se fler sådana här challenges mot FIFA. Ja, vi får se vad som händer framöver. Det här var allt för idag. Tack Machine, och som alltid ni vet, på återseende.